lite långa tid. Okej, okay, men ta och byta skiten så. Jag tänkte göra en blogg idag. Och då tänkte jag att vi skulle börja en runda i cykelaffären för att få se lite grann vad som finns inne. Men jag ska försöka få med mig att göra en uppdatering, det är ett tag sedan. Stäck på, vi ska tända upp här. Så. Vi går och tittar vad vi kan hitta på. Det är väldigt tomt ut på väggarna. Berätta. Ja, men det är tack vare att vi har plockat bort alla kläder och skor och sånt där, så det har vi ju inte mer. Men det ska göras om när säsongen är över, då ska vi ändra om här helt. Vi behöver mycket mer plats till däck. Har du några kul nyheter inne just nu? Ja, det har kommit lite nya. Det har kommit en jättefin sån här. På detta viset. En mountainbike, jättefin. Fina komponenter, otroligt rejäl. Helt ny som har kommit. Och framförallt så är den helt rätt i pengarna. Det har kommit någon barncykel. Jag vet inte, jag kanske sett den tidigare, men den är, jag tycker den är så snygg. Den. Den som hänger på väggen? Ja. Men den är riktigt fin. Aluminium rakt igenom och med all utrustning på. Den är super, den cykeln. Så finns det jättefina andra färger också. Men jag tycker just den är riktigt. Så det är inga bekymmer. Vi har kommit en fatbike. Den har kommit in nu. En sån som den. Mm. En tuntorin, jättetrevlig. Sen har jag kommit en ny herrcykel. Den. Mm. Också en tuntorin som går på specialpris till 4495. Jätterejäl. Aluminiumram, ordentligt. Plöt kedjeskydd, plötskärmar, aluminiumstyre, stammar, pakethållare till ABS, belysning, lås. Kanontrevlig. Vad har vi mer fått in från någonting? Vi har fått lite såna här. De är också nya. Idealen. Ghosten, den är ny. Ghosten. Vad heter den? Superfin. Och när det gäller väskor och sånt så är det fullt sortiment fastän vi är i slutet av säsongen nästan. Det finns ju så gott som allting. Nej, men där är fullt sortering. Ja, ska man ha kläder så måste man ha en full sortering och man måste ha mycket kläder. Det ändras varje år, det kommer nytt, det gamla ska ut och sånt och vi är inte så stora på det så då plockar vi bort det. Det är samma skor, du ska ha det senaste och det nyaste. Man måste ha alla storlekar och flera olika färger och sånt. Så vi säljer inte så mycket och det är samma racercyklar har vi också plockat bort. Vi har ett par stycken kvar och sen vi tar inte hem det mer för att vi säljer för lite av det. Det är inte lönt att ha det. Det är bättre att vi har ju mer gått in för elcyklar och standardcyklar. Och begagnat. Och så begagnat såklart. Det har vi ju inte så mycket nu men det kommer ju hela tiden. Men vi säljer också jättemycket begagnat. Ja, för det var det som har varit störst i sommaren, begagnat. Ja, vi kan ju titta där ute kan vi se. Där är ju inte mycket. Vi brukar göra hallen smockfull. Ska du hänga med? Ja. Vi brukar göra hallen full med begagnat cyklar. Men som man ser nu så är det inte så mycket. Nej, vi brukar ha den hadan brukar vara full, helt full med barncykeln, jättefullt. Så i vanliga fall har vi ju fullt här, vad har vi nu? 10, 20, 30, 40, 50, 60, jag kanske 80 begagnade. För innan vet jag, du hade mellan 200 och 300. Ja, vi har hade massor med begagnade. Och en del av det ser redan sålda, det är bara att de ska hämtas. Så nej, det har gått väldigt mycket begagnat faktiskt. Det har du. Men det är ju jättetrevligt för det är bra och man kan återanvända grejer. Men vi har ju alltid tagit begagnade, under alla år har vi ju tagit inbyte.
Så det är ju inget konstigt för oss. I 50 år har Sven sökt cykla här i Billesholm. Och för ett år sedan söknade ytterligare en cykelbutik, fast med inriktning sportcyklar, där du även kan hyra cykel. I sommar har mitt fokus varit att testa olika upplevelser. Med förhoppning att 2025 kunna presentera ett smörgåsbord av bokningsbara event, skräddarsydda event och även några publika event. Med utgångspunkt från Dinosauriesjöns magi har Lilian Sexbod skapat Avalonia Spa och Merete Avalonia Yoga. Båda kan bokas 4 gånger per år. I maj kommer man kunna boka en cyklande trädgårdstur och en cykelhistorisk tur. Här är väldigt mycket fruktträd. Här är väldigt mycket växtlighet. Man ser ju också hur denna har klarat sig, hur det växer här. Hon har fått gå med ryssåg för att vi ska komma fram. Och här är väldigt mycket ätligt. Alltså väldigt mycket av örterna är också ätliga örter. Och det är Annika hon har sett till att det är det som är här. Så det är nästa projekt, det är ju att... I sommar har vi börjat diskussionen om vad vi ska göra med trädgården bak Lingan. Och det är någonting vi ska fundera vidare på under vintern. Jag ser det som att vi på Vramgården skapar en plats för skräddarsydda event. En plats som man kan hyra för släktkalas eller för ett företagsevent. Men vad det blir, det får vi se nästa år. Vi har lite körsbär i slutet här borta. Mm, mer körsbär. Oj, vad mycket körsbär här var det, Fide. Mm. Jag vet hur man gör, okej? Ska jag visa? I sommar var det också premiär för Vramgården som kurslokal. Lokalerna är ju fantastiska och dessutom har vi ju dessa fantastiska rosor med trädgårdar runt omkring, örtagård. Vi har Belinda Wegerfeldts blommor så vi får in naturens element i lokalen. Själva, desto bättre reiki. Jag tar bort bladen för de vill jag inte ha. Och nu ska jag visa hur man då gör för, till Annikas rep. Så det är lite smidigt. Nu tog jag bara en och så tänkte jag, då kan man inte göra, då blir det ju inte någonting till repet här, utan då gör vi ett litet snör istället. Jag snurrar från mig och viker över. Det kallas för spintvinning. Snurrar och viker över. Snurrar och viker över. 2018 fick jag malint melanom första gången och sedan dess har jag kämpat som en galning för att inspirera till hållbarhet. I sommar fick jag malint mellan dem och en. Om jag säger svamp, vad tänker ni på då? I 6 år har jag jobbat för att bygga nätverk. Och nu är det som jag äntligen når de människorna som delar min vision om hållbarhet, både inre och yttre. Och den här dagen var en av många som jag ägnat att försöka pröva fram den destinationen som jag har drömt om. Blommor som doftar. Så satt man ju där inne och då var det i alla fall en väldoft som kunde täcka över det här andra. Men det kunde ju också göra en lite yr i potten. Så om då prediken tog ett par, 3 timmar så kanske det inte var alla som kunde orka hålla sig vakna. Alltså, men då, jag är jätteglad att ha dig här. Jag tänker att vi bara ska mysa nu. Och det var ett helt fantastiskt den här kursen Annette körde för oss. Så vi får väl se vad som blir kvällen. Men så jättemycket tack för att du har tittat på det här. Och
att det är långt mellan filmerna just nu, men det kommer mer. Jag har tagit massor av filmklipp, så till hösten så kommer jag att sätta mig och klippa. Jag måste bara visa en sak till, och det är dinosauriesjön. För mig är det en helig plats, en plats att vara rädd om, en plats för ensam meditation eller yoga. Så nästa år kommer vi att ta fram fler bokningsbara produkter kring sjön. För det här är inte en allmän badplats. Så glöm inte att sätta en sån tummen upp, så ses vi till hösten.